Hej och välkomna till första delen av föreläsning nummer 8 i TSFS 09, modellering och reglering av motorer och drivlinor. Nu ska vi gå in på övergripande reglering och vi kommer att fokusera på turboreglering just under den här första timmen. Därefter den andra filmen kommer att behandla tändning och tomgång och knack och andra regulatorer. Men den första timmen är som sagt fokuserad på moment och turboreglering. Innan vi går in på stoffet för dagen så repeterar vi lite grann av de viktigaste sakerna som vi har sagt hittills. Det som vi har tittat på och som vi är inne och gör just nu i kursen är att jobba mot att få förbättrad bränsleförbrukning. Det kan då åstadkommas genom att skala ner motorerna. Och här ser vi den bilden som jag visat där vi ser hur effektiviteten eller bränsleförbrukningen ökar i takt med att vi sänker lasten, att vi går mer och mer på dellast. Och det är därför att friktionen och pumparbetet tar mer och mer av bruttoarbetet som cylindern har genererat. Här ser vi också hur effektiviteten sjunker. Och vid 90 km i timmen så ligger vi och cruisar, och där ser vi då skillnader mellan en stor motor och en liten motor i termer av motorns effektivitet. Den lilla motorn har bättre bränsleförbrukning, men samtidigt så har den betydligt mindre moment också. Så att tillsammans med nedskalning och med att lägga på ett turboaggregat så att vi överladdar motorn, så kan vi då hitta en kombination av att vi kan generera moment när vi vill ha det, plus att vi får en förbättrad bränsleförbrukning jämfört med en större motor. I arbetet med att förstå turbo så har vi tittat på turbomapparna där vi då beskriver prestanda för turbon med sådana här mappar där vi har varvtalslinjer som är de heldragna här, och så har vi effektivitetslinjer som är de sträckade. För turbinsidan så har vi varvtalslinjer och så har vi effektivitet här. Och det som vi ska göra sen är att vi ska beskriva sammankopplingen mellan varvtalslinjerna, tryckkvoten och massflödet, liksom varvtalslinjerna, tryckkvoten och effektivitetslinjerna. Baserat på det här för kompressorn så ska vi då kunna beräkna en effekt som kompressorn konsumerar, och motsvarande på turbinsidan att vi ska kunna beräkna den effekt som turbinen producerar. En viktig del i att förstå turbomapparnas funktion och hur de används är att vi noterar att man beskriver flödet i korrigerat massflöde och man beskriver varvtalet i korrigerat varvtal. Och det är för att vi ska få ekvationer som är densitetsoberoende. Om ni kommer ihåg när vi modellerade restriktioner och annat, där tittar vi på tryckkvot eller tryckdifferens över restriktionerna, och sedan så lägger vi till en faktor som är relaterad till hur stor förlusten är, plus att vi lägger till en densitetskorrektion. Och densitetskorrektionen är vad vi hittar i de korrigerade massflödena och de korrigerade hastigheterna. Och sen har vi då tryckkvot som är dimensionslös. Och på turbinsidan så har vi expansionsförhållande, hur mycket som gaserna expanderar över turbinen. Förra föreläsningen så gick jag igenom implementationen och användningen av turbomapparna. Det är väldigt viktigt för projekt 2 för att kunna implementera modellerna och få dem att simulera med rätt enheter. Här har vi då en kort genomgång av modellerna. Vi har tillverkardatat kommer i de här korrigerade mapparna, och då bygger man modeller i de här korrigerade variablerna, så att man bygger modeller som beskriver mapparna. Vi tar insignalerna, vi gör korrektion så att vi får korrigerat varvtal och vi får tryckkvot. Och sedan så använder vi oss av modellen baserat på mapparna. Sedan så avkorrigerar vi massflödet så att vi får det riktiga massflödet. Så att med den här sträckade linjen här så kommer då densiteten tillbaka. Sedan när vi har massflödet så bestämmer vi effektiviteten. Och från effektiviteten så bestämmer vi temperaturen som vi kommer att få på gasen som flödar ut ur aggregatet. Och tillsammans med massflödet, CP och temperaturförändringen över aggregatet så får vi effekten ur aggregatet som vi sedan stoppar in i Newtons andra lag. Här är beräkningsschema för de sakerna som jag beskrev i ord. Och vi gör korrigering, använder mappen för att beräkna den. Avkorrigerar för att få massflödet, använder mappen för att beräkna ETA C.
och beräknar flödet från ETA-C-definitionen och T01, och sedan så beräknar vi kompressoreffekten. Det är precis på samma sätt för turbinen, men ETA-definitionen ser ut lite annorlunda, men annars är det precis samma princip. Så använder vi slutligen Newtons andra lag med effektbalansen för att få vårt varvtal. Sådana här mappar har jag visat grafiskt, och det är så man oftast får se dem för att se vilka effektiviteter har vi stor R-kompressorn. Men så som man jobbar med dem som ingenjör, så får man data från tillverkaren. Och den första här är vad som kallas för en SAE-mapp. Och om man tittar där så ser vi varvtalslinjerna. Vi har 52 000 varv per minut, sen 73 000 varv per minut, sen 90 000 varv per minut, sen 98 000 varv per minut och sedan 104 000 varv per minut, sedan 110 000 varv per minut och slutligen 117 000 varv per minut. I det här så har vi haft de korrigerade kvantiteterna, och här så har vi på kompressorn referenstillstånden, som ni kommer ihåg. Jag backar tillbaka och så tittar vi även på referenstillstånden. Här har jag lagt in referenstillstånden i de här plottarna som går in i korrigerings- och dekorrigeringsberäkningarna. En turbinmapp ser ut på precis samma sätt. För båda så har vi en varvtalslinje. Vi har en som är massflöde fast korrigerat, och så har vi tryckkvot och sedan så har vi effektivitet. Och här har vi då samma sak för turbinen, varvtal, massflöde, tryckkvot och effektivitet. Och här har vi inloppstemp. Och ett annat sätt att representera det är från den här utskriften av ett Excel-ark. Där vi har de råa mätdatorna här. Vi har omgivningstryck. Vi har tryck P1, P2, P3, P4. Och så har vi varvtalsmätningen. Sedan har vi massflöde av luft, massflöde av avgaser och massflöde av bränsle. Och sedan T01, T02, T03, T04. Baserat på de här värdena så räknar man sedan ut tryckkvoterna och effektiviteter och annat ifrån de här råa mätdatorna. Beroende på vart ni jobbar så kan ni antingen få se de här råa mätdata eller få de här SAE-mapparna. SAE-mapparna kommer ifrån en standard där man har standardiserat vilket data man presenterar och hur man räknar ut värdena från ett gasstand. Då är vi redo att hoppa in i det nya stoffet nu. Vi börjar lite grann med en repetition av historien runt motorreglering. Och sedan går vi in på momentbaserad reglering. En gång i urminnes tider så fanns T-Forden. Där var det manuell reglering av handgas. Att man gasade med en spak vid ratten. Sen kunde man också som förare ställa in tändningen. Det vill säga hur mycket förinställning man skulle ha, så att om man körde med maximal gas och maximal tändningsförställning, det var till exempel när det var kallt ute och man ville åka hemåt fort, då drog man ner båda spakarna, så att om man tänkte att ratten är näsan och spakarna är fullt neråt, så att det fanns ett uttryck som var att man kör med slokande mustascher när man kör med full fart framåt. Senare i mera moderna bilar, om vi stannar kvar i Ford-fältet, så är det Ford Mustang och andra, så hade man gaspedal och sen så hade man tändningsinställning som hade ett mekaniskt system, så som det som finns här nere. En centrifugalregulator och en vakuumklocka som fördelar ut tändningen till de olika cylindrarna. Det här är för en sexcylindrig motor. Här så matar den och sedan så sitter den här kopplad till varvtalet. Så här varvtal så styr man tändningsförställning, och här är en vakuumklocka som vrider innanmätet här och skapar en lastberoende tändningsinställning. För att få ut ännu mer ur fordonen så började man på att titta på att ersätta de mekaniska systemen med elektroniska system och datorstyrda system, så att man sätter dit, istället för att ha mekanisk koppling med centrifugal verkande inställning, och istället för att ha en vakuumklocka här, så sätter man då dit en elektrisk varvtalssensor, och så sätter man dit en elektrisk trycksensor som man låter påverka regleringen. När man då gjorde de här stegen så använder man till en början uppkalibrerade mappar där vi då har varvtal och insugstryck som går in till en mapp som styr i det här fallet injektionstiden, det vill säga bränslemängden. Och sen har vi en mapp här som styr tändningen. Så att de här mapparna ersätter då de tidigare mekaniska systemen. Och man använder sig av de här sensorvärdena, varvtalet och insugsrörstrycket. Och så läser man direkt ut utsignalen ur mappen. Så att man får sin
injektoröppningstid och man får sin tändningsvinkel. Mapparna kan ses som inverser. Vi inverterar systemets beteende. Vi vill ha ett beteende där den här ligger optimalt. Och så letar vi då efter de styrsignaler som gör att systemet funkar optimalt. Mappen blir då i princip en invers som ger det utseende som vi vill ha. Och det här med inverser kommer vi att komma till senare också. Det är väldigt mycket inom motorstyrning som är baserat på inverser. Man använder sig av inverser i framkopplingarna. Här ser vi några optimerade mappar där man har optimerat landa och tändning över en hel FTP-cykel och fått då den bästa bränsleförbrukningen och siktat på att få den bästa bränsleförbrukningen över hela cykeln. Den här mappbaserade regleringen kan utvidgas och optimeras till mycket stor förfiningsgrad. Vi kan stoppa in nya värden, vi kan justera den så att vi kan få små delbeteenden här och där beroende på vad vi vill åstadkomma. Och de här mapparna har blivit kalibrerar-ingenjörernas Swiss Army Knife. Om man har ett problem som man vill lösa, att man inte uppfyller lagstiftade emissionsvillkor i olika regioner, så slänger man in en mapp och så kompenserar man för det så att man uppnår dem. Och likadant också för körbarhet, att upptäcker man att det inte funkar riktigt som man skulle vilja, att man inte är nöjd, då lägger man dit en kompensationsmapp. Man har då datastrukturer och programvara som man gör att man automatiskt kan mappa upp motorn, att man kan ställa motorn en viss arbetspunkt, sen kan man koppla in sensorer, extra sensorer och göra sluten loopreglering på sensorerna, och när man har ställt motorn och regleringen så är det att nu har det konvergerat, nu är vi på rätt ställe, då lagrar man datat och så hoppar man vidare. Det här finns det rutiner för och det har man då byggt på över åren. En stor nackdel här är att det är väldigt tidskrävande att kalibrera hela systemet. Innan ett fordon går ut i produktion och rullar ut på vägarna så är det mer än 15 000 parametrar som behöver bestämmas. Det brukar nämnas att det är mer än 30 000 parametrar som måste bestämmas. Så att tänk om en ingenjör skulle lägga en minut på varje parameter här. Det blir väldigt många timmar att gå från idé ut till produktion och vara ute på väg. Så en stor del av vårt forskningsarbete har varit att introducera modellbaserad reglering där modellerna kan kompakt ersätta mapparna. Här har vi sett tidigare de tre huvudlooparna där vi har olika regulatorer som kan vara baserade på ad hoc-lösningar, sådana lösningar som är speciella bara för det tillfället. De kan vara baserade på mappar eller så kan vi ha modellbaserade designmetoder. Och trenden de senaste tiden har varit att komma mot mera modellbaserade designmetoder. Den här bilden visar hur ett motorstyrsystem har utvecklats över tiden. Vi har trottel som styrs, vi har bränsleinsprutning som styrs, vi har tändning som styrs och i en turbo så har vi turbon som styrs. Sen när föraren trampar på gasen så var det tidigare i huvudsak luften som man påverkade. Sen så har vi tomgångsreglering som går in och påverkar luft och påverkar tändning. Katalysatoruppvärmning gör man genom att påverka både luft och påverka tändning och påverka bränsleinsprutning. Anti-surge, vilket är projekt nummer 3 i kursen, gjorde man på den här tiden med hjälp av bara tändningen, att man sänkte momentet för att undvika att få oscillationer. Och så går man in och tar olika begränsningar och lägger till mer och mer funktioner. Och resultatet nu, om vi vill lägga till ännu mer här, om vi vill införa en ny mekanism för att styra motorn så som variabel ventilstyrning. Eller att vi vill ha någon ny funktionalitet. Vart ska det här gå in? Det här blir en spagettiröra. Vi kan inte följa upp och säkerställa funktionaliteten för hela systemet. Det här var i slutet på 90-talet. Då hade man kommit fram till att man behöver göra någonting bättre. Och då tänkte man fram någonting som man kallar för momentbaserad reglering. Och det är att man tänker sig, vad vill föraren uppnå när han trampar på gasen? Så om man tittar på fordonet och man tittar på fordonets komponenter och sedan så använder man momentet som en kommunikationssignal där man tolkar förarens önskan i ett moment och sedan gör man om det momentet genom växellådan och så vidare. Och så går man in till motorn och så försöker man verkställa det momentet som de olika komponenterna har begärt. Så vi ska gå igenom fordonets beteende, vi ska gå igenom växellådans beteende och sen ska vi gå in på motorn. Här ser vi där vi har gaspedalen är den centrala ingången här. Och sen har vi motorvarvtal eller fordonshastighet. Beroende på hur snabbt vi kör och var vi är någonstans så ändrar man lite beteende och man tolkar vad vill föraren göra. Till exempel tror man att föraren är ute på en motorväg och vill ha det ganska lugnt, eller är föraren vid ett trafikljus och accelererar ganska mycket, så lägger man då in en tolkning här
vad ska gaspedalsrörelsen resultera i just nu? Och då får man ut ett moment som man tror representerar vad föraren vill göra. Och sedan så har vi cruise controllen, om den är aktiv eller inte, och om den är aktiv så kommer den också att begära moment. Men vi kan köra över cruise controllen, till exempel om vi trampar på gasen på en motorväg för att vi vill köra om en lastbil, så går då den här igenom, och sedan så när vi släpper på gasen och hastigheten närmar sig vår inställda hastighet så tar den här regulatorn över. Därefter så har vi maxhastighetsgräns som kan vara inställd så att vi inte ska överskrida maxhastigheten. Sen här kommer momentet att gå in och sänka momentet utifall vi upptäcker att hjulen spinner, det vill säga det som är kopplat till traction control systemet. Och slutligen här så finns det också möjlighet att om man lättar på gasen för snabbt i låg växel eller låg hastighet, så kan man förhindra att motorbromsen ska gå in och bromsa för mycket. Det här ska hjälpa föraren att köra mjukt. Nu har vi då beräknat vad tror vi att föraren vill åstadkomma för moment. Den momentbaserade arkitekturen kommunicerar då det här momentet vidare. Momentbaserad arkitekturen är ett designtänkande där man skickar moment som då är ingenjörsstorheter, att ingenjörer kan prata om moment. Hur mycket moment kan vi ta ut om asfalten är torr, eller hur mycket kan vi ta ut om det är isigt eller blött? Och sen kan vi då skicka vidare till växellådgrupperna, de som är ansvariga för växellådsfunktionaliteten, och de kan ta emot det här begärda momentet. Det begärda momentet kommer in här, och så har vi utväxlingsförhållandet från växellådan, och så har vi förlusterna. Och sedan här har vi möjligheter att göra momentförändringar, till exempel om vi ska göra en nedväxling så att motorvarvtalet ska gå upp. Då kan vi använda en injektion här av extra moment för att varva upp motorn. Vice versa, om vi ska göra en uppväxling så att varvtalet ska gå ner, så kan vi då använda oss av den här mekanismen här. Så att här har vi växlingsfunktionaliteten. Det finns även sådana system där man känner efter, är föraren på väg att lägga in ettans växel, så kan man då dra upp motorvarvtalet lite grann för att förbereda en launch. Man kan även använda det här i manuella lådor för att hjälpa föraren att synka, att man kan styra varvtalet på motorn för att det ska bli mer komfortabelt när föraren håller på att släppa upp kopplingen. Sen har vi gearbox protection, det är att gå in och skydda för höga moment så att drivlinan inte går sönder eller växellådan inte går sönder. Det är inte så väsentligt på personbilar, men på lastbilar kan det vara så att motorn blir så stark så att komponenter kan gå sönder i drivlinan. Det ska vi prata mer om när vi kommer till drivlinereglingen. Sen kan vi då lägga på extra signaler, att vi kan ha extra aggregat och begära de här extra aggregatens inkoppling. Till exempel AC:n kan koppla in, och då kan man då gå in här och begära några newtonmeter extra för att få det. Sen har vi ett filter här som kommer att återupprepas på nästa. Det är det som är projekt nummer 3. Så att här är det filtret för anti-surge. Och när vi nu har gjort alla de här åtgärderna så är vi redo att skicka momentet till motorn. Här är anti-surge återanvänt, och så kommer vi då in till motorn där vi då har det önskade motormomentet. Här lägger vi på motorfriktion, och sedan så har vi tomgångsregulatorn som går in och ser till att motorn inte dör. Och sedan kan vi ha momentbegränsningar här, att man går in och styr det maximala momentet som man kan ta ut. Och slutligen så har man fått det önskade cylindermomentet. Vad ska cylindrarna generera? Den grupp som är ansvarig för motorregleringen får uppdrag att verkställa det här. Så att nu har vi särkopplat funktionaliteten i fordonet. Vi har särkopplat det som man begär på chassisida, det som växellådan begär och det som motorn begär. Och det här kan man också använda i hybridfordon. Att man kommunicerar de olika momentbegäran från förbränningsmotor eller momentbegäran från elmaskin. Så att det här är ett tänkande som är bra att ha med sig i designprocessen. Det är också bra om man utvecklar många olika fordon. Volvos konfigurationer kunde man ha 90 olika kombinationer av fordon, växellåda, motor. Och då behöver man inte testa alla 90 kombinationer. Utan vi har tack vare den här särkopplingen sett till att vi har ett bra interface. Så att motorn kan leverera det som man förväntar sig att den ska leverera. Och likadant växellådan, om det är en automatlåda eller manuell låda. Så levererar växellådsstyrningen det är tänkt. Den använder motorn. Men
Den levererar det som chassit har begärt. Och en annan vi gör det här är att vi har de yttre begäran som kommer in. Och så går vi in i den som begärde och transporterar det över till motorn som ska verkställa det. Ställa ut trottel, injektion, möjligtvis stänga av individuella cylindrar. Köra tändningen, köra wastegate, köra variabla ventiltider. Motorn behöver inte tänka på vad är det för begäran som har kommit och var kommer begäran ifrån. Utan begäran har kommunicerats via momenten. Då har vi gjort den övergripande regleringen med en historisk översikt och vi har kommit till den momentbaserade arkitekturen. Nu ska vi gå in och titta mera detaljer på momentreglering och turbo. Och vi tar avstamp i det modelleringsarbetet som vi har gjort. Dels så vet vi att momentet, om vi integrerar det över cykeln, så får vi det mekaniska arbetet som den har uträttat. I projekt 1 som ni har gjort så har vi tittat på momentmodellen som en komponent av 3 stycken olika processer där arbete uträttas eller arbete förloras i motorn. Och vi har då det indikerade bruttoarbetet som kommer från cykeln. Där vi har energimängden in, vi har den ideala cykeln. Sedan så har vi bruttoförlusterna och möjligtvis lambdaförluster. Normalt sett så kör vi lambda lika med 1. Och sedan har vi tändningsförlusten som fångar att vi inte tänder optimalt. Sedan har vi pumparbetet. Och efter det så lägger vi på friktionsarbetet som då är friktionsförlusterna av alla lager och av alla punkter här där det uppstår friktion mellan kolv och cylinderväggar. Och vi har också extra aggregat. Vattenpumpen, oljepumpen sitter här och drar energi och de brukar klumpas in i friktionsenergin. Det är ett utvecklingssteg nu där man håller på att ersätta de här pumparna som har gått på motorvarvtal med elektriskt styrda pumpar så att man inte behöver dimensionera dem för worst case och då i vissa lägen ha för mycket pumpeffekt, utan då kan man med elen styra hur mycket pumpeffekt man får och därmed minska förlusterna. På motorstyrningen nu ska vi verkställa det här momentet. Då har vi vår momentmodell som vi får i arbetet här, så att arbetet delat med 4pi. Så får vi momentet ut och det finns 2 sätt att styra. Och dieselmotorer har 1 sätt. Då är det så att vi beräknar vilket moment vi vill ha och vilket arbete vi får av det. Så att vi vet det här momentet och så vill vi veta vi behöver det här arbetet. Då har vi den här ekvationen. Vi vet vart vi är i avgasmottrycket och vi vet vart vi är i insugstrycket. Och vi vet hur snabbt motorn snurrar så att vi har koll på friktionen också. Då kan vi lösa ut massan bränsle här. Givet de här komponenterna som vi har delmodeller för. Så det här är ett exempel när vi använder inversmodellering för att få fram vår framkoppling. Det vill säga vi framkopplar bränslet för att få det moment som vi vill ha. I bensinmotorer och turbomotorer så lägger vi till lite mer information som ni redan har. Det vi styr det är ju mängden bränsle som ska in i cylindern. Och vi har luftmassan in till cylindern som är relaterad till bränslemassan. Så att vi kan sätta in den här ekvationen här uppe. Och sedan så har vi också luftmassan. Den styrs av fyllnadsgraden och trycket i insugningsröret och densiteten som vi har i insugsröret. Vi sätter in allihopa här så får vi en ekvation här där vi har insugsrörstrycket som dyker upp på 2 ställen. Och givet då att vi beräknar ut vad vi vill ha för moment och vad vi vill ha för arbete, så kan vi invertera den här modellen också med avseende på insugsrörstrycket. Att det här kan beskrivas med insugsrörstryck ser vi här. På y-axeln så är det break mean effective pressure som är direkt proportionellt mot momentet. Och sedan på x-axeln här så har vi insugsrörstryck och vi ser att punkterna har samlats ganska så väl över hela motorns arbetsområde. För den här motorn. Så det här är ett sätt att representera lasten på motorn som jag sagt flera gånger tidigare. När vi nu tittar på momentbaserad reglering så använder man kaskadreglering. Vi har en snabb inre loop där vi styr trotteln så att trottelservot snurrar här inne. Och det har ni mätt hur snabbt trottelservot reagerar från att vi gör en förändring till så att vi får det verkliga vinkeln. Och det man då styr här är strömmen till elmaskinen som styr trottelvinkeln. Men det behöver vi inte bry oss om när vi har hoppat upp ett steg och vi börjar på att titta på att vi ska styra trycket. Och här har vi då en regulator som styr trycket i insugningsröret. Och utanför den så har vi då den momentbaserade arkitekturen som begär ett moment. Och momentet tar motorregleringsgruppen hand om och genererar ett insugsrörstryck. Hade det varit en dieselmotor som hade suttit här
så hade det varit den motorregleringsgruppen som hade tagit hand om det och givit ett bränsleinsprutningskommando till motorn. Och slutligen så får vi då ett moment ut. Vi har ingen momentsensor normalt sett i fordon som går på väg, utan det här är då en öppen styrning eller det är ren framkoppling. Och varför har vi ingen återkoppling i den yttersta loopen? Ja, det ena är att momentsensor kostar pengar. Det skulle krävas ganska mycket för att vi skulle se att det är värt att sätta in den. Och modellerna som vi har här är tillräckligt bra i dagsläget och motiverar inte det behovet. Och slutligen, så funktionsmässigt så finns det yttre loopar utanför den här där föraren är en yttre loop som sluter beteendet. Att när föraren trampar på gasen, han får en reaktion hos fordonet, då kan han, om det skulle behövas mer moment, trampa mer på gasen, så att föraren är den som sluter loopen här för att sluta loopen runt hans köruppdrag. Sen har vi också cruise-controllern. Att cruise-controllern sluter den här momentloopen runt varvtalet på hjulen, det vill säga fordonshastigheten. Genom att du sluter yttre loopen så behöver vi inte veta om det är 20 eller 22 Nm, utan det fixar återkopplingen är, så att återkopplingen robustifierar det. Men i dagsläget så är modellerna tillräckligt bra och motiverar inte. Men sen så grundprincipen har varit att invertera momentmodellen där vi har satt in fyllnadsgraden och önskade lambda. Och så löser vi ut trycket i insugningsröret och sedan så reglerar vi trycket med en trottelregulator. Och så har vi både återkoppling och så finns det viss framkoppling i hela systemet. Och det vi gör är att vi påverkar luftflödet och bränslet regleras sen med lambda-regulatorn. Hur gör man nu i turbofallet? Ja, det är att man gör på samma sätt. Man reglerar laddtrycket. Den extra komplikationen är att vi har två tryck. Ett före och ett efter trottel. Och vi har två aktuatorer, wastegate och trottel, används för att uppnå samma sak. Det vill säga få in luft i motorn. Vi har två vägar att uppnå samma mål. Då kommer en fråga, vad ska vi göra då med den frihetsgraden? Så vi har en extra frihetsgrad så att vi kan optimera det här, så att vi kan välja den som då är bäst ur någon mening. Antingen den som ger bäst bränsleförbrukning eller någon som gör bäst prestanda, det vill säga någon som lättare följer en körcykel eller ett köruppdrag. Reagerar mera agilt på vad föraren gör. Det här är då någonting som jag har forskat på för ett antal år sedan. Och det vi tittade på då var att vi har ju den här frihetsgraden och kan vi göra någonting med pumparbetet? Det turbon kan påverka tillsammans med trotteln är att den kan påverka pumparbetet och minimera pumparbetet. Och då har vi då fått fram två stycken olika strategier som brukar härröras till always open och always closed. Och always open, man refererar till wastegate-signalen. Always open betyder att wastegaten är öppen så länge så att vi bypassar turbinen. Och det som jag tog fram var fuel optimality statement. Där visar jag att det bästa är att sänka avgasmottrycket så mycket. Det är alltid bäst att sänka avgasmottrycket för en bensinmotor. Då blir regleringen också ganska enkel. Det är alltid att öppna wastegaten så mycket som möjligt för att det sänker trycket här så mycket som möjligt. Så att då får vi bäst bränsleförbrukning. Och always open här då att den är öppen. Men när vi kommer och behöver laddtryck. Vi har ju satt hit turboaggregatet för att vi behöver ha högre densitet på luften som ska in till motorn. Då när vi behöver ha laddtryck, då börjar vi stänga den och begär laddtryck. Always closed är det att vi stänger den. Och sedan så tittar vi på vad trycket är på insugssidan. Och om trycket blir högt, då börjar vi på att öppna den för att vi inte ska övervarva turbon eller förstöra systemet, att det blir för höga tryck så att komponenterna går sönder eller att slangar lossnar. Så det always close åstadkommer det är att det får upp varvtalet så mycket som möjligt på turbon. Och som ni kommer ihåg från förra föreläsningen så är varvtalet på turbon kopplat till svarsdynamiken, att det vi behöver vänta på i transienten är att turbon ska varva upp. Så att med det här always close så trycker vi upp varvtalet så långt upp som vi kan och vi får så mycket laddtryck som vi kan tills att vi måste börja på att blåsa bort det. Om vi jämför de här två strategierna, både i svarstid och i bränsleförbrukning. Här har vi då två stycken bilder. Och det här är då på x-axeln varvtal, på y-axeln medeleffektivt tryck. Det är då samma sak som moment. Det som vi har gjort här är att vi har ställt oss i en arbetspunkt. Och så har vi mätt hur lång tid tar det att gå
från den här punkten upp till 95% av maxmomentskurvan vid just det här varvtalet. Det som syns här är att det tar för den bränsleoptimala regulatorn 2 sekunder längre än vad det tar för den tidsoptimala regulatorn. Så att det här visar då vad vi vinner i tid på att köra den tidsoptimala jämfört med bränsleoptimala regulatorn. Så att skillnaden mellan de två är 2 sekunder här, och sedan så blir det mindre och mindre vinster ju högre upp vi kommer. Och om vi kunde veta vad föraren ska göra en halv sekund innan han gör det, så att vi kunde förbereda motorn, så skulle vi då kunna åstadkomma avsevärd förbättring över hela arbetsområdet. Det här är en sak som man gör, att man ställer om motorstyrningen dynamiskt. Om en förare är väldigt nervös på gaspedalen så tunar man om det så att man förbereder sig för att det kommer att komma accelerationer. Eller vice versa, om det är en lugn förare så kan man tona ner aggressiviteten i tryckstyrningen och i turbinvarvtalsstyrningen. Här borta då så ser vi vinsterna i bränsle. Vi tänker att vi kör i huvudsak här nere under 3000 varv, så vi håller oss i eco-driving-läget, så kan vi då tjäna bränsleförbrukning i storleksordningen 4% bara genom att tuna om styrsystemet. Så kan ni läsa mer om det både i kursboken och i forskningspappret om ni skulle vara intresserade. Hur gör vi nu när vi ska reglera om? Det ena var ju att vi skulle ha den alltid öppen eller alltid stängd. Kommer vi då tänka oss att vi kör den som är alltid öppen? När den är alltid öppen, då börjar vi med trotten. Från låg last så är trotten stängd, och sedan så öppnar vi upp trotteln mer och mer och mer. Och sen när trotteln är fullt öppen, då får vi inte in mer luft. Så att det är då vi behöver gå över till att stänga wastegaten. Så att vid låga laster så styr man lasten med trottel så att den agerar som en sugmotor. Och vid höga laster så styr man last med wastegaten och med turbotrycket. På det andra läget så är då wastegaten stängd, och sedan så styr man trottel. Den styr man lasten över hela arbetsområdet, men sen när vi kommer upp på höga laster, då kommer övertrycken här inuti insugsröret göra att vi kommer att öppna wastegaten, så att då börjar vi på att blåsa bort och släppa ut det. En sak som vi kan göra är att vi kan designa 2 stycken tryckregulatorer. Så att vi har en tryckregulator, insugsrörstrycket, som är kopplat till motormomentet. Så att momentbegäran tar det önskade motormomentet och räknar ut insugsrörstrycket som vi behöver. Sedan lägger vi på ett litet extra tryck som skulle fånga tryckfallet över trottel. Och säger att trycket här blir då PIM plus delta P över trotteln. Och om vi då väljer att ha ett väldigt litet tryckfall över trotteln, så kommer trotteln att vara öppen. Och då kommer vi till det läget att wastegaten kommer också att försöka öppna så mycket som möjligt. Utan den kommer bara att stängas när vi behöver trycka upp det här trycket. Och med ett lågt delta P så får vi då någonting som är nära den bränsleoptimala. Medans om vi då trycker upp och säger att delta P ska vara stort, så kommer vi att få någonting som är närmare den tidsoptimala. Att då lägger vi en marginal här. Man kan tänka sig principen som ni kanske kommer ihåg från transienterna. Där precis när vi öppnar trotten så får vi fyllnadstömningsdynamik. Så att om vi har lastat upp här så att vi har lite extra tryck här. Direkt när vi trycker på gasen så kommer vi att få tillgång till det trycket och kunna fylla på motorn. Och då känner föraren att han har kontroll på fordonet och får bra respons. Och den kan få mer och mer respons ju större vi väljer den här. Men ju större vi väljer den, desto mer kommer vi att öka förlusterna som vi får på motorn. Det vill säga att vi ökar avgasmottrycket för att nå dit. Och det kostar bränsleförbrukning. Och så lägger man då dit en PI-regulator för wastegaten. Vi har en PI-regulator för trottel och tryck här inne. Och här kan man då också tänka sig att man dynamiskt ändrar delta P. Beroende på om man ska köra i eco-driving eller eco-mode. Eller om vi ska köra i sport-mode. Eller om vi ska köra i någon blandad mode. Så här har vi då en parameter med vilken vi kan ställa in körbarheten. Och vad vi vill uppnå. Och vi kan också låta föraren välja. Vill han köra ekonomiskt? Eller vill han ha lite mer sportigt beteende? Så har vi möjligheten här. En sak som är bra att veta, det är att när vi kör runt med motorn och kör den som sugmotor, så att vi åker på riktigt låga laster, då kommer vi att försöka öppna den här wastegaten fullt. Och det innebär att om vi har en PI-regulator här, så försöker den öppna wastegaten mer och mer och mer. Men
Den har gått i begränsning, den är fullt öppen så vi kan inte öppna mer. Och det här ger ett problem med I-delen i regulatorn. Och det här kallas för wind-up, att I-delen kan spinna iväg och sticka iväg om man ligger i begränsningen för länge. I projektet så har vi implementerat anti-wind-up åt er, så att ni behöver inte kunna det. Det är bra om ni vet om det. Och jag passar på att göra reklam för kursen Industriell reglerteknik, där ni går igenom vad wind-up är och hur man hanterar wind-up. Så att det här är lite grann av en framtidsreklam över en bra kurs. Och mina vänner ute i industrin brukar alltid säga att den kursen är jättebra, för att där lär man sig hantera många saker som man kommer i kontakt med när man är verksam som ingenjör ute i industrin. Och lite inspiration för projektet här. Pröva själva med lite extra tryck här och se vad får ni för påverkan på transientrespons. Hur bra följer fordonet körcykeln kontra vilken påverkan har vi på bränsleeffektiviteten för fordonet. Vad får vi för straff i bränsleförbruk om vi trycker upp den här marginalen så att vi får större utrymme att göra accelerationer med trotteln. Och med det så har jag kommit till en punkt där det är naturligt att ta ett avbrott, och jag kommer att ta ett långt avbrott och jag kommer att komma tillbaka med nya filmer. Men nu har ni fått det materialet som är det viktiga för projektet, och jag hoppas att ni kan ha nytta av det här materialet och tycker också att det är intressant när ni kan se hur modeller används för att skapa regulatorer och för att förstå hur systemen fungerar. Så väl mött, vi hörs, hej!